Hawaii, Hawaii, Honolulu. Botanisk trädgård, vackert som bara. Kan du gå åt sidan lite grann? Ja, ja, okej, jag tar det. Ja, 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 okej, okej. Du var med på YouTube. Ska du vara med på YouTube? Jag, nej, men jag ska publicera här. Nu kan jag gå åt sidan. That's a big one too, yeah.